Med pensel och först, och sen hej, jag kommer från ett företag som heter Katchalott och vi plockar torv i svenska vatten i Bohuslän. Och vår resa började med att vi höll på själva, jag och Linnea Sjögren som jag har Katchalott ihop med. Och vi plockade, och vi insåg att det där du äter på sushi-restaurangen, den här lilla sjögrässalladen, var väldigt likt det vi såg bredvid kajaken när vi var ute och kajaka. Och så började vi tänka till lite. Och började testa lite och började instagramma det här och laga mat på det. Vi upptäckte att det är samma arter. Att på japanska heter det nori och du har ätit det runt en sushi. Och på svenska heter det purpurtorv. Och det är samma art. Allt det där finns här. Där började det. Vi började instagramma. Och Tommy Myllymäki skulle ställa upp i Bocuse d'Or. Och han ville ha svensk tång för att liksom få lite edge på sin maträtt. Och pratade med sina producenter som sa, nej men det finns inte. Glöm svensk tång. Vi kan fixa från liksom Japan, Indonesien, whatever you want. Inte Sverige. Men han hittade min kompanjon Linnea i sitt Instagramflöde. Så den 1 april 2014 så ringer telefonen. Och en väldigt stressad man säger, hej, jag heter Erik Bäckman. Jag ringer från Team Tommy Myllymäki. Jaha, 1 april. Ah! Så det tar ett tag då för stackars Erik att övertyga mig om att det faktiskt är på riktigt. För jag associerar till Formel 1 och en massa andra saker. Ingen koll. Och så inser vi att nu har vi plötsligt en tångfirma. Eftersom det börjar ringa en massa. Och det vi har gjort är att vi har tagit någonting som är väldigt, väldigt vanligt i Japan. I Japan så käkar man jättemycket furikake. Och man använder det ungefär som ni tänker er att amerikaner använder ketchup. På allt. Den består av olika sorters tång. Lite vita och svarta sesamfrö. Och sen rostar vi det där i ekologisk soja. Allt det här, tången har vi då naturligtvis plockat i Bohuslän. Och när man använder det här på varm och fuktig mat, tänk ris, potatismos, så vaknar ju det här. Man får dels en otroligt god smak och dels en jävligt umami-kick i maträtten. Fantastiskt gott. Och en rolig sak var att vi pratade med en kille vars mamma är från Japan och så berättade vi det här för jag har precis kommit på det. Wow, sådär, det här käkar ju alla i Japan. Och han tittar på oss och tycker, har jag aldrig hört talas om? Okej, vi har stått i 6 månader och ljugit för alla. Och han vill verkligen hjälpa oss. Han tycker, men sådär, kan det heta någonting annat? Och, vi, nej, sådär, och det innehåller det här. Och nej, jag kan prata med min mamma, hon kanske. Sådär. Ända tills vi insåg att det heter inte furikake på japanska. Det heter frikake. Så om ni kommer till Japan och vill heta och vill leta ut där så får ni säga frikake. Men det blir så svårt på svenska så vi väljer att kalla det för bohusfurikake. Thank you.